läpparna. Ja. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Fri parkering. Kan man köpa den? Nej. Ja, men jag vill köpa, men jag har fängelset. Jag vill inte sitta där. Vad kostar det? Du måste slå. Om du får en sexa så får du... Det kostar typ... Jag tror att det kostar... Håller du? Jävla tur du hade där med större plan. Ja. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sankt Eriksgatan. Du, den har... Fan vad bra, den ska jag köpa för att... Du börjar samla på den nu. Ja. Vad kostar den? Du hamnar på Sturegatan, ska du ha den eller? Ja, gärna. Fan, då har jag alla tre. Vad kostar den? 180 mil. Ja, då vill jag fan bygga det här nu alltså. Det kostar 80 miljoner. Men det är nog bra. Det är ju mycket som helst. Ta växlarna där, det kanske är lite svårt. Med... Jag svänger på fel. Tre, ja. Så. Ja, ja, då är det jag då. Du får pröjsa 10 miljoner där. För. Ja, för att nästa gång då. Ja, det gick bara en 3 nu. Ja. Nu ska jag göra det. 2. Chans. Får man slå? Jag fick dubbel 1 då. Får man slå igen då? Nej. Nej, det är inte monopol. Åk till södra station om du passerar. Gå och inkassera 200 miljoner. Södra station. Den är där. Yes. Ja, då passerar du. Får du inkassera 200 miljoner. Yes. Det är rätt mycket. Ja. 200. Jag har en till va? Nej, just det. Vill du slå det ut eller? Ja. Sexa. Ja, bra. Då får jag det. Ja, men det kostar väl typ 10 miljoner. Ja, just det. Ja, jag går till dig då.